Eh, 2315 Matematik 2b, matematik 2bc och matematik 2 är 2415. Bestäm symmetrilinjen utan att rita grafen. Och jag har sagt i min genomgång att symmetrilinjen är hela tiden den här. Jag ska bara visa. Hela tiden den här. Bara den här delen. Den här delen. Okej, okay. bara den här delen. Det kan speglas bakåt och framåt på den. Det är den som hjälper med den, därför det finns positiv och negativ. Men symmetrilinjen är hela tiden den här. I mitten där. Eller här. Okej, okay. ska vi titta? Så vi ska börja med A då. Vi ska börja med A. Nej, uh Oj, -huh. oj, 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 oj. Vad gör den nu? Okay. Ska vi börja med A? Ja. Då har vi eh, P som är Negativ 6. Så P är negativ 6. Så symmetrilinjen, det ser ut som D, är lika med negativ, negativ P. Jag skriver här, på annan färg kanske, så här. X är lika med negativ P dividerat med 2. Så har vi. Negativ negativ 6 dividerat med 2 så har vi... Vad blir det? 3, positiv 3. Det är negativ negativ, det blir positiv. Eh, kanske lite tokigt, men jag gör så här på det här sättet. Den där negativ är den här, den där negativ är den där. Okej, okay. vi tar b. <t> <t> B har vi fortfarande om man gör ordning på den här. Samma sak som y är lika med. Eh, x upphöjt till 2 plus 4x. Så har vi i pk-formeln redan. Så vårt p är positiv 4 så x är lika med negativ. pr är positiv dividerat med 2 så har vi x är lika med negativ 2. Utan att rita. rita. C. Eh, Där, Grunder. C. Har vi den? Eh, vi har inget inget uh, mm. inget P. Det betyder att P är noll. P är lika med noll. I det här fallet det finns inget ingenting som är bredvid X. Eh, så so, so att 0 gånger x är 0. Så vi har x är lika med negativ 0 dividerat med 2. Och det är fortfarande x är lika med 0. Den här går igenom i mitten i axeln. Så Om det här är i axeln den här. så den, den är linje på det sättet. Okej, okay, d. D. Och då... Har vi här nu då, den är inte i pikformel. Vill du använda det andra, det, det kan man använda den här. Alltså negativ b dividerat med 2 a, det kan ni använda. Eh, jag ska bara gå tillbaka. Vi ska bara nämna vad är a? Är lika med 2. Vad är b? Är lika med negativt 10. Så x är lika med negativ b Alltså negativ 10 dividerat med eh, 2 gånger a, det är 2 också, så har vi positiv 10. Dividerat med 4 så har vi x är lika med 5. Det var symmetrilinjen. Eller vill ni skriva på decimalform, det är 2,5. Eh, vill ni använda eh, PQ-formel, se till att ni ska dividera allting det här med 2 därför att vi har två där. Det är exakt samma. B blir, det negati B blir det negativ 5 så har vi negativ negativ 5 dividera med två så kommer vi. Men ni behöver inte göra det så länge ni kan använda den andra formen av pq-formel. Eller ABC-formen heter den ju. Ja. Vill ni titta om det är sant så kan ni se att uh, ni, kan, ni kan använda helt enkelt är en grafräknare och titta om ni har gjort rätt.